Jaha ja, välkomna tillbaka till den andra halvan av föreläsningen. Det vi höll på med var ju det här med varför databaser är så bra. Och med betydelsen då databashanterare som hanterar datat istället för att ha något av alternativen. Den viktigaste punkterna det var ju att det är enkelt, kraftfullt och flexibelt. Men det finns även en del andra fördelar med databashanterare. Och en av dem är det här med att olika användare av databasen. Jag skriver olika användares behov. Olika användare har ofta olika saker de vill göra med databasen. Till exempel att om man har den här tabellen som jag suddade ut nu med kunder, med nummer, namn, adress och vi fick ett telefonnummer sen. Säg att vi bara är intresserade av, vi har en användare av databasen som bara är intresserad av, inte kundernas adress utan bara deras namn och telefonnummer. De ska ringa till kunderna och försöka sälja mera saker. Då hade det varit praktiskt om vi hade haft en tabell där det bara fanns då namn och telefonnummer. Och det skulle man kunna göra en ny tabell. Eller så gör man det som kallas en vy. Jag skriver create view. Och så kallar jag den telefonlista. As. Och så skriver jag en sån här fråga. Select. Vad var det? Namn. Och telefon. Från kunden. Då har jag gjort det som kallas en vy här. Det vill säga, nu kommer jag att kunna skriva saker som select stjärna från telefonlista. Och göra en sökning i vad som ser ut att vara tabellen telefonlista. Och få fram då som svar de här två kolumnerna, namn och telefon. Kalle hade 17.45.90. Lotta hade 9.4.6.3. Ja, vad det nu var för någonting. Men fast det ser ut som att det finns en tabell så finns det inte en sån tabell, utan det där är bara ett annat sätt att se tabellen kund. Vi har gjort en vy som bara innehåller namn och telefon. Och ytterligare någon annan kanske bara är intresserad av att se totala antalet kunder. Ja, då kan man göra en vy som visar den. Man behöver inte bry sig om att tabellen kunder har en massa rader, utan jag vill bara få fram antalet. Det där är ett exempel att använda databashanterare för att möta olika typer av användares behov. Ofta är det också så att det finns olika gränssnitt som man kan jobba mot databasen med. Det här med SQL-kommandon och sitta och skriva SQL-kommandon, det är bara ett sätt och är någonting som mer avancerade användare gör. Och vanliga användare kanske inte kan förvänta sig lära sig SQL-kommandon, utan de har någon annan typ av program som de använder för att jobba med databasen. En annan sak. Samtidighet, eller concurrency som det heter på engelska, att flera användare jobbar med databasen samtidigt. Jag vet inte om ni har haft det någon gång, ni kanske har samarbetat med någon på en uppsats eller så, och så skriver man en variant, skriver man lite grann på sin uppsats eller sin del av uppsatsen, och den andra skriver lite på sin del, och så överför man dem till den gemensamma servern, och så försvann den ena ändringen som den ena hade gjort för att den var inte med i den senaste versionen som den andra la upp. Det vill säga, har man flera personer eller flera klienter då, som man säger, som ofta jobbar med, eller som jobbar samtidigt med samma data, då är det lätt att man råkar skriva över varandras ändringar på olika olämpliga sätt. Det där går att lösa. Om jag har ett C-program som jobbar mot databasen så kan man ha sätt att undvika att det blir konstiga krascher. Man låser data på olika sätt.
Men databashanterare har ofta väldigt avancerade mekanismer för att hantera det där med samtidighet. Att fler användare jobbar med samma data, och då kan man då låsa bara precis de delar som man håller på att jobba med. Så att resten av min miljard med kunder, de kan andra jobba med. Samtidighet är en sak. Säkerhet. Alltså i betydelsen att hindra personer från att göra saker med databasen som de inte ska. Antingen bara komma åt datat, eller ändra i datat, eller förstöra datat. Det är också sånt som databashanterarna har stöd för. Det krävs inloggning i databasen. Och sen kan man då ange precis vilka data vilken användare får göra vad med. Till exempel de som sitter och är telefonförsäljare och säljer saker åt oss och ringer upp kunder och ringer 174590 och säger hej Kalle. Ja, de ska inte se adressen. Adresserna kanske är av privathetsskäl hemliga. Ja, då kan man ge de telefonförsäljarna rättighet att titta på telefonlistan, men inte på den här tabellen kunder som egentligen är där datat finns egentligen. Säkerhet och en annan typ av säkerhet som inte handlar om att människor gör saker de inte får med data, utan som handlar om olyckshändelser. Jag skriver backup och återstarter. En sak som är svår att få till, som går att göra men är svår att få till i vanliga program, det är att skydda mot att datorn kraschar, strömmen går, disken går sönder. Sådana typer av händelser. Säg att vi har vårt C-program. Här sitter användaren och jobbar med ett C-program. Eller Java-program eller vad det nu är för typ av program man jobbar med. Och det programmet har en datafil här. Datafil säger jag. Det här ska ju föreställa någon typ av permanent lagring, den här disksymbolen här. Nu är det inte en databashanterare, utan det är mitt C-program eller mitt Java-program som jag har skrivit själv. Och hur funkar det i mer detalj då? Ja, den enklaste lösningen är ju att när man startar programmet så läser man in alltihopa till variabler i primärminnet. Det kan vara länkade listor eller vad det är för någonting. Och sen jobbar man och gör ändringar. Och sen när det är dags att gå hem så sparar jag ner alltihopa. Det är den lättaste lösningen. Så slipper man liksom hålla på och jobba direkt på datafilen här och flytta sig till rätt ställe i filen och sånt. Vad händer nu om man kommer till jobbet klockan 8 och så jobbar man hela dagen. Och sen 4:45 när det börjar bli dags att gå hem, då går strömmen. Ja, då försvinner ju alla ändringarna som jag hade i minnet här. Det var ju lite tråkigt. Och vad som skulle kunna vara ännu tråkigare, det är att strömmen väntar med att gå till precis före 5 när jag har tryckt på spara-knappen. Och den har börjat spara ner på filen. Och hur har jag gjort mitt program då? Jag har gjort så att nu ska jag spara ner filen. Då börjar jag med att ta bort den gamla filen och så sätter jag igång och skriver den nya fil och då gick strömmen. Då blev jag inte bara av med ändringarna som jag gjorde idag, utan då blev jag av med hela kundregistret. Det är ju inte så kul det heller. Och det där är då sånt, ja, det går att göra. Man kan liksom jobba med reservkopior och vara noga med hur man skriver och så. Men det är väldigt svårt att få till. Men precis det där har man jobbat väldigt mycket med i databashanterarna. Så att databashanterare är gjorda så att det ska vara väldigt låg risk att man faktiskt tappar datan. Bland annat så jobbar den direkt mot datafilen och skriver i den istället för att ha temporära kopior i minne. Så skydd mot oavsiktlig dataförlust kan vi kalla det, till skillnad från avsiktlig dataförlust som är säkerhet. Återstart här, eller recovery som det heter på engelska, det är
den automatiska processen som databashanteraren gör då, när strömmen kommer tillbaka och systemet startar upp, då får den liksom titta och då ska den fixa till allting som eventuellt har blivit fel då. Och det kan ta en liten stund att köra det, men den ska då så mycket som det går få tillbaka alla data så att vi inte har förlorat någonting. Okej. Och allt det här då, som jag sa, det går ju att göra i sitt vanliga program som man har skrivit i Java eller Python eller vad det nu är för någonting. Men det är väldigt svårt att få till, och framförallt så är det svårt att få till det så att det verkligen fungerar vid alla konstiga kombinationer och händelser som kan hända. Och många av de här databassystemen, de har ju funnits i 50 år nu. Så att man har verkligen jobbat igenom det här så att de garanterat funkar som de ska. Okej. Låt mig säga någonting om datamodeller. Jag lämnar det här nu med allt som är bra med databaser. Eller jag kanske ska säga någonting som är dåligt med databaser också. Det kan jag göra. Det finns förstås en del nackdelar, och en nackdel jämfört med om man har program, ja, det är ju att all den här flexibiliteten och säkerheten och kraftfullheten gör ju att det kan vara svårt att få riktigt samma prestanda på saker som databashanteraren gör. Som om man hade gjort det i C eller något annat programmeringsspråk direkt. Det är inte säkert. För även om ni nu har lärt er C-programmering och trädstrukturer, hur många gör en trädstruktur på sin fil om man sparar data? Det orkar man förmodligen inte göra. Däremot finns det inbyggt i databashanteraren, så att det kan mycket väl vara så att databashanteraren går snabbare än det här programmet som man skriver. Det är inte alls omöjligt. Men lite relaterat till prestanda så brukar man ha det här med realtidsegenskaper. Att jag har krav på att jag måste få svar på de data jag söker inom, låt oss säga, 0,1 sekunder. Jag ska styra roderytor på ett flygplan eller vad det är, och får jag inte svar inom 0,1 sekunder så vet jag inte hur jag ska ställa in rodret, och så kraschar flygplanet. Om man har krav på att det får bara ta en viss si och så lång tid, ja, då kanske den här vanliga typen av databaser inte är så lämplig. Och sen förstås så tar det ju resurser, plats på disken och så, att ha det här ganska stora, ofta, databashanteringssystemet, den här stora databashanteraren. Och beroende på vilken databashanterare så kostar det pengar också. Licensavgifter till Microsoft och Oracle och allt vad det är. Så det är inte bara fördelar, men nästan. Olika datamodeller. Ni kommer ihåg jag sa det här om att här har vi våran tabell. Som heter någonting, bluppar, fnorp och glurp. Och så har vi lite data här. Då var ju datat där. Det här var schemat. Och i schemat ingår ju då inte bara namnen här, utan även att typen på data som man kan lägga in i fnorp-kolumnen är heltal. I glurp-kolumnen så är det textsträngar med längd 50 och sånt. Men schemat, som vi sa då, beskriver vilka data vi kan lagra. Och datamodellen, som vi sa, beskriver hur schemat får se ut. Till exempel att det är en tabell. Fel exempel på datamodell. Och nu har vi igen sån här språkförbistring här, att ibland så använder man modell när man menar schema. Men nu då, i den här kursen i alla fall, så datamodell
är det som beskriver hur schemat får se ut. Och det vanligaste, och som den här kursen därför kommer att huvudsakligen inrikta sig på, är relationsmodellen, som säger att data lagras i tabeller. Men ni vet att alla jobbar ju objektorienterat när man programmerar. Så det finns objektorienterade datamodeller. Flera olika sådana. Det finns hierarkiska modeller. Och hierarkier är ju någon typ av pyramider, att företaget består av avdelningar, varje avdelning består av lokalavdelningar och varje lokalavdelning har anställda, varje anställd sedan har projekt de håller på med. Och så vidare skriver jag här. Så att relationsmodellen är inte den enda modellen som finns. Och om ni kanske har hört termen NoSQL. Det är ett namn, ett samlingsnamn på allting som inte är relationsmodellen. Det betyder, man tänker sig då att när vi talar om relationsmodellen, då använder vi frågespråket SQL. Men allting annat som inte använder SQL, som inte är relationsmodellen, det borde ju heta no relations istället, men man säger no SQL. Det finns dokumentdatabaser, det finns nätverksdatabaser och det finns de här också som jag skriver upp här. Så ni bör känna till termen i alla fall med SQL, även om vi som sagt i kursen huvudsakligen jobbar med relationsdatabaser och tabell. De här modellerna, det är de som databashanteraren använder när den lagrar data. Därför kan man kalla dem för implementationsmodeller. Det här är alltså de, när man implementerar databasen, vill säga skapar databasen på riktigt med hjälp av databashanteraren, så använder databashanteraren någon sån här modell. Det finns också det man kallar begreppsmässiga eller konceptuella datamodeller. Och vad är det för någonting då? Jo, det är... Jag skriver olika här. Konceptuella datamodeller, det är modeller för att göra ett schema som beskriver de data man ska lagra. Men inte hur man ska lagra dem i databasen, utan mer på ett översiktligt sätt som är mer som människor tänker. Säg att jag ska göra en beskrivning av hur den här organisationen funkar med sina anställda och sina klienter och vad det nu är för någonting. Och än så länge kanske inte har tänkt på hur jag ska lagra det i databasen. Jag vill rita en bild av organisationen. Ja, då kan jag använda en konceptuell datamodell. Till exempel finns det något som heter ER-diagram. Entity Relationship står det för. Då ritar man upp en bild av vilka saker som finns och hur de hör ihop. Entity och Relationship. Vi kommer att titta på det mycket mer i kursen sen. Men så att ni ser att det finns både implementationsmodeller som är hur databashanteraren faktiskt lagrar saker och konceptuella modeller som är hur man ritar upp eller på annat sätt beskriver världen på ett sätt som man sen kanske kan översätta till en implementationsmodell. Okej. Om vi lämnar datamodellerna då och börjar titta på databashanteraren lite mer i detalj. Och nu ska jag rita en bild här, och ska ni rita av den så lämna en massa plats ovanför, för jag ska börja rita här nere då. Längst ner
så ska jag rita då det här disken eller SSD:n eller vad det är för permanent minne man har. Och så har vi våra data. Och i en del databashanterare så kan man liksom gå in, leta sig fram på hårddisken och hitta. Titta, här är ju datat som databashanteraren har lagrat. Det ligger en fil här eller en fil per tabell eller något sånt. Men jag nämnde ju det här med explicit schema. Det ska vi också lagra. Så jag ritar dit en fyrkant till här med det vi kallar metadata. Och med metadata så menar jag data om data. Där har vi dels schemat. Och är det en relationsdatabashanterare som jobbar med tabeller, ja, då kan man kanske hitta en tabell över tabellerna. Och en annan tabell över alla kolumner som finns i de olika tabellerna. Plus vad jag kan kalla statistik här. Vi behöver hålla reda på hur många rader varje tabell har och sånt. Så att metadatat är data om data. Sen ska vi bygga på lite nivåer ovanför här. Och på den lägsta nivån, jag kallar det för fysisk datahanterare. Det är alltså den del av databashanteraren som läser och skriver i de här filerna som finns på disken. Till exempel så kan den läsa metadata för att se vilka tabeller som finns. Och sen kan den hämta data ur de tabellerna. Den kan ju förstås också skriva data i tabellerna. Vi lägger in nya rader eller ändrar på rader. Och vi kan ju skapa nya tabeller, create table och alter table och där, så att vi kan även ändra i metadatat. Så den fysiska datahanteraren jobbar med datat och metadatat som finns lagrat. Här skriver jag runtime data processor. När systemet är igång och kört så har vi något vi kallar dataprocessorn. Och det är inte den fysiska CPU-processorn som sitter i datorn, utan det här är en del av det här är en del av programmet som tar emot kommandon från användarna och sen översätter det till operationer som den fysiska datahanteraren kan utföra. Så får man ett create table-kommando så gör den om det till vad som ska skrivas i metadatat här och i datat. Sen, jag kan ju rita ett par pilar här också så att den ger order till den fysiska datahanteraren vad den ska göra och får tillbaka svar. Om det här är i alla fall början på databashanteraren, så här uppe ska jag rita några olika typer av användare. Och vad är det för användare vi har? Ja, en sak som man brukar göra är att man skiljer på expertanvändare och mer användare som inte är experter. Ska försöka rita en expert här nu. Där har vi en expert. Och förutom expertanvändarna så hade vi de här som var lite mindre experter. Man brukar kalla dem för naiva användare. Och inte i betydelsen då att de är naiva och godtrogna i största allmänhet, utan i betydelsen att de är inte experter på just det här databassystemet. Att de, när jag beställer böcker från Amazon eller något sånt, då finns det en databas i botten där. Men jag är en naiv användare, jag har ingen aning om hur deras databassystem ser ut. Och
De här expertanvändarna, ja, de kan ju använda SQL. Både datamanipuleringsdelen, att man gör sökningar och lägger in data och tar bort data. Och den här datadefinitionsdelen, även om det är ganska sällan som man skapar nya tabeller och sånt. Så expertanvändarna ger kanske SQL-kommando och så skickas vidare här, så kommer det tillbaka ett svar som man kan titta på. Expertanvändarna kan förstås också ha andra verktyg. Jag skriver andra verktyg här, till exempel grafiska verktyg för att göra statistiksammanställningar. Man behöver inte bara sitta och skriva SQL-kommandor, utan någon form av grafiskt verktyg för att få fram statistiken och sånt kan man använda sig av. De naiva användarna däremot, ja, man kan inte begära att vanliga användare ska sitta och skriva SQL-frågor. Utan de naiva eller vanliga användarna, de har någon form av, vi kan kalla det applikationsprogram eller tillämpningsprogram. Jag skriver applikationsprogram. Det vill säga, de har, man får upp en skärmbild och så fyller man i lite fält och klickar på OK. Man behöver inte veta någonting om tabeller eller någonting sånt. Däremot, i det här applikationsprogrammet, den som skrev det programmet har lagt in en del SQL-kod in i det programmet. Det går att göra det här på olika sätt, men det här är ett sätt. Så att när man klickar på OK då, så kanske det körs ett kommando här och man får tillbaka ett svar som sen visas för användaren. Så vi behöver förstås en programmerare som gör det här programmet. Så att här så har vi en kategori användare till då. Här har vi en, han får coola glasögon här. Applikationsprogrammerare. Det är han eller hon då som skriver applikationsprogrammet och lägger in den här SQL-koden. Och har förstås diverse kompilatorer och andra verktyg för att jobba med. Och en kategori användare till, att är det här ett stort databassystem, det kanske är SJs biljettbokningsdatabas eller någonting sånt, då har man ju folk som sköter om systemet, ungefär som man har en systemansvarig för vilken datainstallation som helst. Och man brukar prata om DBA eller DBA-personal. DBA står för databasadministratör, alltså den systemansvariga. Vad ska glasögon på den då? Fyrkantiga glasögon, det blir bra. DBA-personalen sköter om systemet. Så att dels ska man förstås skriva SQL-frågor och göra saker med SQL. I första hand då det här datadefinitionsspråket, create table och create index och allt det här. Men även särskilda verktyg, till exempel jag skriver monitor och tuning verktyg. Med monitorverktyg så menar jag för att övervaka databasen och se hur bra den går, liksom belastning på databasen, hur mycket ledig tid finns på systemet och sånt här. Hur full börjar disken bli? Och tuningverktyg, att finjustera systemet när det är igång sen, så att det fungerar bra, till exempel att det här med att lägga till nya index, kolla vilka av sökningarna i databasen börjar gå långsamt, och kanske jag måste lägga på index. Och nu för tiden när man har väldigt mycket virtualisering, att
det är inte så ofta fysiska maskiner man kör på, utan man har virtuella maskiner som kör på en virtualiseringsserver, så kanske man lägger till ytterligare virtuella maskiner eller flyttar de här virtuella maskinerna fram och tillbaka. Och det här är då DBA-personalens jobb att kolla systemet, sköta om det och se till att det funkar som det ska. Frågor på det? Det skulle jag ha sagt i början så att ni kunde ha vågat fråga under tiden. Men någon som har några frågor nu på det här? Sen förstås är det här någon sorts standardbild. Om det är så att jag har inte tagit med det här med klienter och servrar. Ofta är det ju så att den här biten är en eller flera serverprocesser som kör på en servermaskin. Och sen så, de här användarna sitter vid sina egna maskiner, sina egna datorer eller telefoner eller vad nu de har. Och kopplar upp sig mot servern så att vi har en separat servermaskin. Å andra sidan, om det är SQLite, den här databasen som finns på telefoner, i alla fall alla Android-telefoner har med den som standard. Då är det ju lite enklare, då är det ju bara en användare egentligen som använder den här databasen. Eller egentligen är det ju apparna som man har installerat på telefonen som använder databasen för att lagra sina data. För att det är praktiskt för dem att kunna ha den här databashanteringen och lagra data istället för att behöva lagra data på filer själv och hålla reda på allting. Då är det ju en lite enklare struktur på det här. Men fortfarande, data och metadata finns och man har den fysiska datahanteringen och runtime-processorn. Om jag lämnar den där nu och frågar så här, hur mycket data kan man ha i en databas? För det är en sån här fråga som man ibland får. Hur mycket data kan vi ha i en databas? Mycket. Ja, mycket. Data är inte så. Vad sa du? Filerna som man får från data, liksom ett telefonnummer eller namn, som det inte är stort allt. Ja. Nej, det beror på liksom hur mycket filer. Jag skulle säga så här att till att börja med så beror det på vad det är för sorts data. Är det filmer vi lagrar i databasen? Eller är det namn och telefonnummer? Och man kan väl säga så här att om vi förenklar lite grann och pratar om enkla tabeller av den här typen som vi har sett med lite namn och adresser och saker. Så att om man tänker sig tusentals sådana rader i en tabell, är det mycket? Nej, det är ju liksom ingenting. Det kan man ha i en textfil på sin dator eller för den delen på sin telefon. Det är så lite data så att det spelar egentligen ingen roll hur man gör. Lite. Sen beror det lite på vad man gör med dessa data. Ska man göra väldigt avancerade sökningar och kombinera ihop saker så kan man få det att gå långsamt även med tusentals rader. Om jag säger miljoner rader. Är det mycket eller lite? Jag har en tabell med Sveriges befolkning, namn och adress. Är det mycket? Ja, en gång i tiden så var det förstås det, för datorer var små och klena och hade lite minne. Men miljoner rader i en tabell, det är inga problem. Och sökningarna, även om man inte har brytt sig om så mycket och skapa index, så går sökningarna fort. Om det är enkla sökningar. Och även det här skulle jag kunna ha i en textfil på min dator. Däremot så, med textfilen så kan jag inte göra de här avancerade sökningarna att få fram alla
hur många personer bor på varje adress och på vilken adress bor det flest personer. Det där blir ju svårt att göra om det är en textfil på, då på i ett Word-dokument eller något sånt. Så här börjar det bli bra att använda databashantering. Miljarder har det då. Ja, miljarder rader funkar också. Det är bara att då börjar det bli besvärligt. Att bara lägga in raderna i databasen tar dagar. På en SSD, på en hårddisk, så tar det kanske veckor istället. Om man gör rätt, man måste börja läsa i manualen. Ska jag skapa index först och lägga in data sen? Eller ska jag lägga in data först och skapa de här indexen med create index sen? Ja, det är lite krångligt. Men det går att göra. Och när man väl har fått in data i databasen, då kan man göra och ha gjort rätt datastruktur, rätt index. Då kan man söka i jordens befolkning och få fram en person på mycket mindre än en sekund. Det är liksom inte ens någon fördröjning som man märker. Däremot sammanställningar. Nu ska jag liksom se på vilken adress i världen bor det flest personer. Det kommer att ta lång tid att köra, för då måste man ju faktiskt gå igenom alla. Och det här var nu rader i enkla tabeller. Det är klart, är det filmer och sådana saker, ja, då har vi mycket mer data. Då är det liksom inte en miljard filmer vi pratar om, utan då ska det ju få plats på disken också. Och vi måste börja dela upp det på många maskiner. Och ytterligare en annan sak. Om vi har många samtidiga användare som använder den här databasen. För nu har jag egentligen bara pratat om mängden data och går det att göra sökningar i dem. Om jag nu är Facebook och har 1 miljard personer som sitter och söker i samma databas. Ja, det är därför som Google och Facebook och Amazon köper upp pappersbruk i Finland och fyller med datorer, och så har de tusentals eller hundratals i alla fall sådana utspridda över världen. Då räcker det ju inte att ha en maskin som står någonstans med databasen. Utan då behöver man många maskiner som man har spritt ut databasen. Så att ibland så är det någon som tycker att tusentals rader, det verkar jobbigt, men det är det inte. Utan så länge som det är vanliga rader med lite text och tal och sånt, då kan vi ha miljarder i databasen. Men förstås, är det andra typer av data så blir det krångligare, för då är det så mycket mer data och belastning också, får man tänka på, med många användare. Vad bra! Nästa gång så ska vi titta på det här med datamodellering med ER-diagram. Det som jag inte når att peka på där, men där uppe står det. För då ska vi prata om hur man ritar upp en bild av världen. Och det är det som så här inlämningsuppgift 1 ska göra, som ska lämnas in då nästa vecka, senast på fredag. Då ska ni få göra en ganska enkel sån uppgift. Och sen fortsätter vi med hur man översätter det här till tabeller och håller på vidare och ställer frågor med SQL. Men det blir nästa gång. Nu, om det inte är några avslutande frågor nu, så är vi färdiga för idag. Tack för idag. Tack så mycket.